Tack så mycket. Tackar. Det var gott. En bra restaurang det här. Tack. En bra restaurang. Ja, det är mycket bra krog. Man kan få brännvin där. Då får man leva på det. Ja. Vilka är det som flottas där? Hampus och Decibel. Hampus och? Och Decibel. Och Decibel. Vem har döpt honom då? Ja, det har nog ni gjort. Decibel. Alltså, ja. Som. Men det är moln som. Jag sitter vid Älvstrand. Fjärran Roines vågor kysser det strand. Thank you.
Är det pass på platta? Här så blir det vind. Ja. Det går ju rätt vinter. Nej. No.